Hej på er. Idag ska vi tala lite grann om gummibussningar till bakvagnen. Och det gäller Amazonen P1800 som har spiceraxlar. P1800 fram till 66, Amazon 65-66. Och då har vi gummibussningar här och sen har vi polyuretanbussningar här. Och då kan man fråga sig gummi eller polyuretan, vilket är bäst. Det finns ingen direkt svar på det här, utan gummibussningar ger en mer följsam och mjukare karaktär på bilen, för bilen var utrustad och grav med gummibussningar. Men med tiden så rostade delarna runt omkring och det påverkar gummi som kanske börjar vittra sönder och blir dåligt och bitar går loss. Och då kan man ju antingen ersätta med samma gummisats som satt på bilen, eller kan man gå över och välja en polyuretansats. Polyuretanen är en hårdare variant. Den är mycket stummare, men den är ändå anpassad för att kunna sitta på bilen, för att vara lite mjuk och deformerbar så att säga. Men den är klart hårdare än vad gummibussningarna är. Sedan för de som vill ha extrem racing så finns det ju fasta bussningar i stål, mässing, aluminium. Men det ska vi inte prata om nu. Då kan vi börja med att titta på vad som är gemensamt för de här. Ute i spiceraxeln så har vi denna VP-produkter som är framtaget, VP Tooling. Det är en egen produkt som VP tar fram med, som ersätter direkt original. Om du har en armbärarm här som kanske är lite rostig, så finns denna att tillgå. Och här har vi tydlig bra avluftning under för hålutrymmet som är här. Så denna produkten är väl kärnan på bakaxeln här, kan vi säga. Och då har vi den bakre delen här. Den är likvärdig så att säga, delbar. Det är inga större problem med den där att montera. Och sedan den främre bussningen som kommer i framkant är med en enkel montering. Och samtidigt med man monterar polyuretanbussningen så finns det fettet, ett polyuretanfett som man applicerar för att få på det och smörja in lite grann. För skillnaden mellan gummibussningen är mjuk och följsam, så är polyuretan lite hårdare. Det kan ge lite gnissel, det kan vara en nackdel, men då finns det ett fett som man kan fetta in delarna på. Sen har vi delen till momentstagen. Då har vi den bakre. Det är ingen större skillnad. Det är bara att du monterar på. Medan de främre så har den momentstaget en pressad bussning på originalbilen. Men polyuretandelen har en tvådelad. Fungerar på det viset. Man sätter in den på ena sidan och sen trycker man på den andra. Och applicerar då gärna lite grann fett på den också där. Och sedan går vi över och tittar på pannarstaget bak. Då sitter det original med gummibussningar. De är mjuka och följsamma och det är bara att pressa ur. Men här kan det också kommit in ganska mycket rost bakom dem. Så när man ska pressa i de här polyuretanbussningarna så får man se till så att man slipar ren, så man har en fin och ren yta. Och de monteras igen från vardera sidan, för de här går ju inte att klämma ihop så att säga. Så att den här polyuretansatsen är bra, den har VP samlat ihop, den ligger som en plockartikel, man plockar ihop en hel sats. Och polyuretanen är som sagt, den är lite hårdare, den blir lite stabilare bil. Och tittar man på en sån här bärare med bakvagnar som har dåliga gummibussningar, så lever den sitt eget liv och rör sig lite grann så här. Men sätter man då på polyuretanbussningar så blir det genast mycket rigidare och stabilare och det följer vägen lite bättre så att säga. Och den blir lite grann stummare. Sen är det väl kanske en kostnadsfråga om man vill köpa gummisatsen som är billigare eller polyuretanbussningen. Men man har nog redan gjort ett val om man vill ha lite tuffare körning på bilen. Så är detta stabilt, det blir en annan körkänsla. Bättre vägkontakt med bilen gentemot det här som är lite mjukare för lite enklare körning.